En idrott med mycket frihet, rörelse och vatten. Vi pratar om text. Parasimning. Flera simmar i bassängen. Kameran ner under ytan i det klara vattnet. Parasimning är en idrott för dig med rörelsenedsättning, synnedsättning eller intellektuell funktionsnedsättning. Du kan både simma för att tävla eller för att få motion. Kom igen, Theo! Simmar på rygg. I ett lopp så tävlar du mot andra simmare på en viss sträcka. Den som är snabbast vinner. Alla lika glada. Du kan tävla både individuellt eller i lag. Text, simset. Det finns fyra simset. Bröstsim, ryggsim, frisim och fjärilsim. Sparka i samma takt hela tiden. Kör iväg. Dessutom finns medley, där du kombinerar alla simset. Kanske är parasimning idrotten för dig. En film från Parami av Parasport Sverige.